Han är tillbaks. Du vet Trollhättan, allt det där. Och Kallan är också med här. Ska vi gå eller cykla? Jag vet inte. Ja, det är ju precis den här. Jag glömde berätta vad vi skulle göra, men vi ska på AV i alla fall. Nere i stan. Så det blir nog trevligt. Och nu slutar vi filma, tror jag. Vad sa du? Jag ska ringa honom. Med en turkens side. Ska vi se om han svarar också. Det är en annan femma. Ja men god dag, hur är det? Vad gör du? Jag vill bara prata lite. Ja, vad gör du? Aha. Vad sa du? Vänta lite, jag ska bara sätta på högtalaren. Är du ens? Vi är snart nere i stan. Ja. Ja. Vad ska vi göra? Kallan säger att du säljer fake Gucci, stämmer det? Ja. Alltså, är du springis åt någon eller vadå? Ja, shit. Du är en riktig sån. Blöd jävla. Alltså. Kom då, ska jag knacka dig då? Vad sa du? Ja, shit, ska jag knacka dig då? Nej, det behöver du inte. Nej, exakt, var tyst då. Men om du bara åt den här filmen. Det är vandalism. Ser ni? Vandalism. It's a vandal. It's a credit card. Jag säger det. Det är så dumt bara. Så onödigt. Now we are closer to the sun. The power of the sun. Men alla var ju på brasse. Ja, ja. Nu där, ja, men det är typ bara där folk är. Ja men det är det med, alltså, de måste ju typ konkurrera sönder varandra alltså. Just nu. Men varför, jag tänker, det var ingen på Jonsbott. Det var ingen hos Rabi i princip. Och det var ju ingen på Finningslussen heller. Fan vad det var cringe där alltså. Ja dit, ja, jag vet inte. Jag har en känsla att det kommer gå åt helvete igen där. Som alla andra, hur många ställen har det varit nu? Tre, det har varit tre eller någonting. Nej, jag tror fan det där kommer gå åt helvete igen alltså. Tyvärr. Är det det där eller? Ja. Där har vi den perfekta AV:n, kebabvagnen. Ja. Bra kolla alltså. När började quizen? 7? Det vet jag inte, jag har inte. Jag kollar inte. Jag tror det var 7. Det går ju snabbt att ta reda på varför. Klockan 7. En timme och 20 min då. En timme och 20 min. Ja, alltså det betyder att man ska käka så får man göra det typ nu. Ja. Om vi ska kyssa, vete fan. Vad sa du? Vete fan om vi kyssas. Det går alltid så jävla dåligt för mig. Det spelar ingen roll hur det går egentligen. Nej, egentligen då ska man ju vara typ två pers till minst. Eller hur? Så jävla kallt på det. Va? Jag funderar också på det. Det är så jävla länge sedan jag käkar planka. Vad tror ni det? Tumma upp om vi ska ta en planka. Fast ni tummar upp efteråt. Jag har redan ätit upp det i så fall. Så, men gör det ändå. Pork tenderloin. Vi tänkte vi äter. Ni vill äta ändå? Ja. Mm. En, två plankor vill du ha. Ska ni livestreama idag också? Ja. Nej, men nu spelar vi in YouTube. Gör ni det? Nej, men är det på mod? Jag trodde det var live nu. Ja, de supportade det. Det blir två plankastek idag. Helt sjukt alltså. Två plankstek. Incoming, ni vet. Så det blir gött. Kommer snart. Skål för fan. What the fuck! Köper det så är det typ oändligt med typ features, du vet. Det är helt sjukt. Det är hur många som helst. Vi blir flyttade in, vi uppgraderade. Vi har fått ett bättre bord, du vet nu. Två fingrar upp till Maja. Kung är hon. Fixade ett bättre bord. Nu sitter vi inne. Och vänta på våran plank. Tumme upp för Maja. Tumme upp videon. Anmäl dig till vårt nyhetsbrev. Dela gärna med dina gamekompisar så får du också chansen att delta. Alltså det är ju fake alltså. Man vinner inte alltså. Jag lovar dig. Om jag någon gång får en gård så vill jag ha alpakor där. Eller lamor.
ser så jävla dumma ut så att de ser roliga ut. Eller? A few moments later. Jag har snart väntat på maten nu i 40 minuter och jag börjar bli lite hungrig faktiskt. Så att jag hoppas att det kommer snart. Så ska vi se. Jag börjar ledsna. Jag börjar bli förbannad också. För jag är jättehungrig och det kommer ingen mat. Nu har vi fått den här jävla plankan i alla fall, som ni redan har sett. Tummen upp för den och den såg god ut. Nu ska vi smaka. Det här var ju fin ju. De röna sakerna. Det såg så jävla stor ut. Vad sa du? Det såg jättestor ut. Nej. Vi langar zucchini till kallan, mannen. Det är inte dräng att äta zucchini. Det var tallriken, det var inte zucchini. Mm, det betalade vi. Det är inte. Zucchini smakar inte så mycket. Är det du som är rätt, ja? Mm. Fast inte smakar. Ja. Herre, vad zucchini. De här plankstekarna försvann väldigt snabbt. Vi var hungriga som fan. Så att inget gick till spillo här kan man säga. Förutom det gröna då vid sidan av. Men annars ingenting. Och nu ska vi vänta på GG. Jag är inte van vid det här riktigt. Nu ska vi vänta på om vi ska quizza va. Det är quiz på G. Så vi ska se om vi ska göra den eller om vi ska sticka härifrån. Jag vet inte om jag sitter igång streamen och kollar om vi ska göra det eller om vi ska dra härifrån. Jag vet inte. Vi får se. Kan du sluta filma min vanskapta mun? Jag sa inte riktigt så. Det gjorde jag faktiskt inte. Men bara för att om det tog lika lång tid att ta två mat. Hur lång tid tar det då att få notan? Ska man anmäla sig här? Är det så? Stod det i alla fall. Var stod det? På deras Facebook. All right. Åh, tack så mycket. Ska jag paya först eller? Det är kompet att betala också. Här har vi notan. 168 spänn. Tumma upp det här klippet om det var värt det. Jag får inte ut mitt kort. För en öl och en plankstek. Kan du betala? Jag får inte ut kortet. Den är verifierad då. Jag måste fixa min sån i telefonen du vet. Så man kan betala med. Ja, så man kan betala direkt i telefonen. Du vet med Apple Pay. Vill du ha kvitto? Nej, det går bra, tack. Okej, lyssna. Nu är frågan igen om vi ska stanna och kissa eller om vi ska dra härifrån. Eller om vi ska dricka sprit och sen dra härifrån. Eller om vi bara ska dra härifrån. Ingen vet än. Likea det här. Fast när ni har likat har vi redan bestämt oss. Men, ja. Två stora stark också. Tack. Kolla här, nu har vi fått in två nya öl och så kommer en grabb med kvitslappar om en liten stund. Kolla hur många frågor det är om vi ska göra det här. Hej. Alltså vi kan börja, vi tänkte vi ja, jajamän. Det gör vi, alltså ni kan börja och så alltså, ja, se hur det går och så kan ni... Exakt, det var lite... Det går skitbra så stannar. Ja, är det något speciellt tema eller någonting på quizet? Nej, alltså det är mycket musik. Ja. Jag kommer spela ganska många låtar. Okay.
Det är lite reklamlåtar idag. Okay. Även sista sidan kan du kolla på. Det är det låttexter, svenska låtar. Ja, då ska du skriva vilken låt den textraden är med i. Ja, men det kan man göra nu direkt. Ja, precis. Det kan du göra med det. Ja, det kan du. Jättebra, tack. Den här kan jag ju. Allt av det är här i Magnus Ola. Varje månad den 24. Och man får den. Vad är det för jävla låt? Kungeban. Vad är det? Heter det så? Man ska vara hus. Ja, jag tror det. Man ska vara hus. Ja, det är slut. Vad blir svårt det? Ja, just det. Den är ju Martin Stenmark. Men vilken låt? Kom igen, Clark! Ja, jag vet. Jag just det. Jag vill gå och dansa på disco till. Bara fånga dig. Hur kunde du inte den? Jo, men det kunde jag egentligen. Vad är det? Vad är det? Fan heter den? Skriv i kommentarerna om ni vet om vad de här fyra bilderna är för någonting. Den här första kan jag. Den som inte kan den här har inte gått skolan alls och behöver gå om. Den här kyrkan är fin. Jag vet inte riktigt vart den är. Vi snackar om Spanien, men jag tror fan inte det är den. Alltså. Inte. Jag tror inte det är den. Det här är ju... Den är mer stor. Ja, det här är ju Olla. Det kan ju alla. Olla Rappas, skådespelare. Fett nice grabb. Skön. Det här... Vem är det här? Skriv i kommentaren om ni vet vem det här är. Alla de som skriver det får ett poäng av mig också. Mm. Kan vara med och quizza lite här. Quizza med oss. Fast vi är redan klara när ni sett det här, men ändå! Om ni går och bara tittar på det här svarsblocket, hoppas nu att det är så att har ett svarsblock. Kan du sluta filma min vanskapta mun? Nej, jag känner inte igen den här alls. Om ni känner igen den här låten, tumma upp kommentarerna. Egen skriver. Jag frågar inte om vilken... Nej. Kan inte prata grekiska? Alltså. Är det inte Australien? Vet ej. Ja, kan vara. Kanske. Kanske inte. Jag får chansa. Kallan kan inte. Han kan inte just nu. Fan vad fult jag skriver. Så länge man kan läsa vad det är så spelar man. I en annan del av världen. Vem har gjort den här? Skriv ner den. I en annan del av världen. Men det är ganska rolig grej ändå att ta. Ja, det är det. Ja, man får tänka ett varv extra ibland. Kunde du det? Ja, jo. Men jag har hört den... Pissa snart också. Ja, det är lite kvar alltså. Jag säger think you. Ja. Loading bar. Kan ni det? Nej, vet du? Ja. Bra. Fin låt. CCC. Eller nej, CCC. Vad heter låten då? Det är... Ja, du kan den här. Ja. Right, yeah. Alltså, det är inte om man gillar gruppen, så det är clear. Jajamän, det är kul. Tack. Det är det som är frågan.
Jävla jobb, printa ut och sånt här varje jävla vecka. Det är lite cash för det. Men det är inget du lever här. Nej, det är bara några tusen lappar. De sökte ju... Men det hade varit kul att göra. Ja, en försäkring. Det är en jättegammal. Jag gillar den här reklamen. Vad sa du? Eller om det trissar eller någonting. Nej, han sitter med så här körhandskar och grejer. Länsförsäkringar. Det... Jag prickade. Mysa. Okej, mina batterier tog slut. Men om ni har gillat den här videon, glöm inte att trycka på like och dela med alla dina kompisar. Då ses vi nästa gång. Ha det bra. Hejdå.